God morgon! Klockan är 7:08. Jag sitter i bilen. Jag ska hämta ut mitt paket. Följ med. Vilka fina blommor. Tryck här för att starta, står det. Ditt paket är framme i skåpet. Hämta ut ditt paket. Ja, Märsta, Stora Coop. Öppettider idag. Storlek på ditt paket. Okej. Tryck för att starta. Slå in PIN-kod och PIN-koden. Vad har jag PIN-koden? PIN-kod den här, okej. Tryck 7 0 4 5 5 5 1. Där ligger mitt paket. Där ligger det. Oj. Det var ett stort paket. Ett paket. Nu måste jag stänga. Så. Instabox. Jag har hämtat ut mitt paket. Ett paket, mitt paket. Nu ska jag åka till jobbet. Tack för att du har tittat. Vi ses i nästa video. Hej då!